Tänk att få forma framtiden, så som du gör. Du lockar fram nyfikenhet och finns med vid de första stegen på en livslång kunskapsresa. Du ser till att varje person får vara sig själv och tänder gnistor av lekfull kreativitet. Genom dig får nästa generation lära sig att mångfald är viktigt och varför alla är lika mycket värda. Så tack för att du som förskollärare gör det möjligt. Genom att skapa lust för att lära och upptäcka. För att du kan se möjligheter i varje barns behov och öppna den magiska dörren till språk, siffror, färg och form. Du ser till att alla små får pröva och göra så att självkänslan utvecklas varje dag. Du ser hur viktig och meningsfull leken är. Hur den låter barnen träna på livet och formar dem som människor. Utan dig och dina kollegor hade inte vår välfärd varit en av de bästa i världen. För hur skulle vårt samhälle gå runt utan er? Så tack för att ni är trygga förebilder och ger barnen den undervisning och utbildning de har rätt till. Och inte minst, tack för att ni skapar en ljusare framtid.